Hur ligger läget? Lotta, jag är som undersköterska. Hon ligger här min bak. Jag är faktiskt färdig. För 2 år sedan. Så mindre du blir utlyster med min bro. Men jag skulle få en säg för att slå till. Såg ni aldrig på det eller? Nej. Eftersom Mika hade flera betalningsanmärkningar sedan tidigare och inte fick ta en banklån var de tvungna för att hon hade faktiskt färdbrott till en mycket mindre. Det var jättesvårt. Nighty nighty. Familjens ekonomi ytterligare. Och en dyr soffa och bil inköptes nyligen på kredit. Och Lotta, som är den i familjen som sköter allt ekonomiskt, tog blankolån i smyg för att klara av att betala familjens alla räkningar. Mormor runta. Vad är du då, killen? Vad gör du då? Vad gör du då? Jag pussar vår vän. Öscha. Nej. Vad äckligt. Ska du bli en som dig? Och får de inte stopp så du får lånespiralen. Det blir så fjant. Ingen höjdare, killar.